snacket är redan igång. Ja, men verkligen. Nyhetspanelen är redo. God morgon och välkomna. God morgon. Tack, tackar. Och vi har tre ämnen. Jag vet att ni är taggade, så vi sätter igång på en gång. Ja, men precis. Vi börjar med maskeringsförbudet i Danmark. Det har varit mycket kraftiga protester i Köpenhamn då mot det här maskeringsförbudet som trädde i kraft nyligen. Lagen har ju kritiserats för att rikta sig mot just muslimer och kränka kvinnors frihetliga och religiösa rättigheter. Så frågan är, vad tycker ni om det här maskeringsförbudet? Jag tycker att det är en ganska svår fråga, därför att den handlar om olika rättigheter som ställs mot varandra. Å ena sidan religionsfriheten, å andra sidan rätten att slippa religion i det offentliga rummet. Och vi har ju redan idag möjligheter att begränsa människors sätt att uttrycka sig. Vi får till exempel inte gå nakna på stan. Och det här maskeringsförbudet tar ju sikte på all form av maskering av ansiktet. Så det är till och med att, lös skägg och sådär. Ja, men precis. Det enda som var tillåtet var typ halsduk på vintern och maskerad. Och då tycker jag ändå att det är så pass vitt att man får anstränga sig för att få det till att det skulle rikta sig mot just en specifik grupp. Så jag tycker att det är svårt. Det är flera intressen som ställs mot varandra, och ur ett liberalt perspektiv kan man faktiskt argumentera för båda. Sacken och Veronica, håller ni med? Ja, jag håller med om att det är en ganska klurig fråga. För rent liksom liberalt instinktivt så känner jag att det skulle... Alltså, jag tycker egentligen att det borde vara helt okej att kunna gå naken och att då vara heltäckt i så fall. Men jag tror politiskt sett så är ju nyckeln någonstans att vara konsekvent. Religiösa ska inte särbehandlas negativt och de ska inte särbehandlas positivt. I Sverige har vi ju haft litet problem där diskrimineringsombudsmannen bara ser till den religiösas perspektiv. Bland annat i de här handskakningsfallen. Och där kan det ju vara en kvinna eller man som känner sig diskriminerad för att en religiös inte vill ta i hand. Men då har man bara sett religionsfriheten som det enda som ska liksom stärkas och försvaras. Och sen tycker jag också att vi har varit väldigt dåliga på, jag tycker inte man ska lägga sig i vad vuxna kvinnor egentligen bär eller inte bär. Men vi har varit väldigt dåliga på nu när det kommer rapporter om att det är slöjbärande barn på förskolor och tvååringar. Det är ett rejält problem, och när man har då hindrande klädsel på barn, förskolebarn som inte kan röra sig, inte delta i skolsimningen och i lek och så. Där borde man lägga krutet istället för att liksom jaga vuxna kvinnor. Men kritiker menar ju att det här maskeringsförbudet gör att kvinnor då kanske inte kommer att röra sig lika fritt i samhället. Ja, det är väl egentligen tror jag att det är två saker. Det ena är ju det här offentliga rummet, och jag tycker att det är ganska enkelt. Alltså det är problematiskt att ja, men det är klart att det riktar sig mot muslimska kvinnor. Det är inte den som använder lösskägg vid jul och leker tomte. Det är inte den som är målgruppen för det här. Utan det är att bli av med burka och niqab i offentliga rum. Och när man börjar med den inskränkningen så tycker jag att det är lite läskigt. Är det kippa som är nästa sak som man kan hitta ett problem med? Är det, alltså, vad är nästa klädesplagg som samhället bestämmer sig för att förbjuda på offentlig plats? Det är det ena. Det andra är, om man på riktigt vill göra något, så måste man ju bryta stigma. Man måste se till att de här kvinnorna får möjlighet att delta i det danska samhället. Alltså, vill man integration, så är att förbjuda kvinnor att vara på offentlig plats i en viss klädsel det sämsta sättet. Det gör inte att de kommer kasta av sig sin niqab och säga okej, då blir jag dansk. De kommer vara hemma, de kommer inte möta andra människor. Ja, precis. Och samtidigt som det gäller ändå att se att det är liksom en ganska... Man måste också se kontexten. Alltså, det är inte vilket plagg som helst. Det är inte en hijab. Utan det är verkligen ett plagg som säger att kvinnan ska osynliggöras totalt. Och separeras totalt från män. Och det där är, menar, det har ju varit fall bland annat i Göteborg där förskolepersonal vill bära niqab när i mötet då med manliga pappor då, som ska hämta barn på förskolan. Och det krockar ju totalt med jämställdhetsplaner. Så vi kan inte ha ett samhälle där vi pratar om genuspedagogik för liksom vanliga barn. Och sen tillåter vad som helst för då muslimska barn. Men det där är ju ett praktiskt problem. Och det tänker jag att det som blir så galet är att när man av symbolskäl lyfter upp ett praktiskt problem till att bli nationell lagstiftning. Självklart måste jag som förälder kunna se den jag hämtar mina ungar hos. Och då får väl arbetsgivaren lösa det. Det är ju inte problemet. Starka protester i Danmark helt enkelt. Vi ser hur polisen löser det. Ja.